Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska vi göra en Hiccup versus Kaja. Vilka produkter tycker jag egentligen mest om och hur olika är de? Just nu så har jag en sida med Kaja och en med Hiccup. Och ni får jättegärna om ni vill gissa lite i kommentarsfältet med er själva och tävla och se om ni har rätt. Jag vill säga att ni kan bortse från ögonen, för där har jag behövt då peta lite från båda märkena. Så fokusera på läpp och bas om ni vill gissa, tycker jag. Okej, jag är så himla taggad på den här videon. Ni har bett om en Kaja versus Hiccup väldigt länge, och nu när Hiccup har släppt foundation så känns det som att vi kan göra ett ordentligt versus test. Så idag kör vi på det. Och innan vi börjar den här lilla videon så vill jag bara säga det, att den här videon, den är stolt sponsrad utav Airwrap. Och ni vet ju att jag älskar Airwrap. Airwrap är ju de här fantastiska vattenflaskorna. Det här är en av de nya färgerna, och jag har då försökt att matcha looken och kläderna och så med den här nya fantastiska lila flaskan. Jag tycker att den ser så himla blå ut på min kamera, men den är lila i verkligheten. Och ni vet ju att jag älskar Airwrap. Airwrap är alltså en vattenflaska som med hjälp av de här små kapslarna som är här, eller vad man ska säga, kapslarna, men de här små liksom poddarna på toppen, poddar heter det, så ger det smak till vattnet med hjälp av doftsinnet. Det är väldigt coolt, och jag älskar Airwrap och har älskat Airwrap väldigt väldigt länge. Jag har ganska många flaskor, och som sagt, det här är en av de nya flaskorna som Airwrap har släppt, och I love it. Okej, så vad är det egentligen som gör att jag tycker så himla mycket om Airwrap, förutom att det smakar fett gott? Jo, den är smidig. Jag älskar att den är helt tät med locket. Jag kan slänga in den i en väska. Den är så himla smidig och lätt att ha med, och det har verkligen ökat mitt vattenintag enormt mycket sedan jag köpte min första Airwrap på egen hand för flera år sedan. Och jag tycker verkligen att det är en fantastisk grej att öka sitt vattenintag med, och alla behöver väl en riktigt snygg och riktigt bra vattenflaska liksom. En annan sak med de här nya flaskorna som jag tycker är så nice är att man behöver inte längre flytta den här podden. När du har satt på podden som den är, då får du helt enkelt smak när du dricker. Förut har man behövt typ att dra upp den och så, det behöver man inte hålla på med längre. Så det enda du behöver göra är att sätta på podden och sen dricka precis som vanligt, och sen smaka vattnet precis lika gott som den smaken du har valt. Just nu så har jag en av de nya smakerna på sig, den är så himla god. Jag tror att det är Blue Raspberry. Annars har körsbär varit min favorit nu ett tag. Men som sagt, jag älskar att man inte behöver dra upp den mer. Och som sagt, fantastisk liten vattenflaska att ha med sig överallt. Jag har en rabattkod tillsammans med Airwrap, och den rabattkoden är Margareta. Om ni använder den så får ni 10% på allt hos Airwrap. Nya flaskor, nya poddar, nya tillbehör, you name it. Det är rabatterat. Alla detaljer om rabattkoden och länk och sådär finns nere i min beskrivning. Så jag måste bara tacka Airwrap för att ni vill sponsra den här videon. Jag tycker att ni är helt fantastiska, och ni borde definitivt ha en liten vattenflaska från Airwrap. Men nu hörni, så ska vi börja det här lilla Kaja versus Hiccup, Hiccup versus Kaja, och se och prata om produkterna. Jag hoppas att ni är redo, för nu hoppar vi in. Vi börjar den här Hiccup versus Kaja-duellen med ögonskuggor, och jag tänkte visa er lite. Alltså, är det någonting som både Hiccup och Kaja behöver jobba på, så är det deras ögonskuggor. Jag tycker om Hiccups ögonskuggspalett. Den ser ut så här. De har en enda ögonskuggspalett, och den ser ut så här. De skimriga är jättefina, de matta är helt okej att jobba med. Men det är ingenting speciellt, och jag tycker att den är lite för dyr för vad det är. Kaja, det är ingen hemlighet att jag inte alls tycker om Kajas ögonskuggsformula. Jag tycker verkligen att det är en katastrof. Jag gillar jättemycket från Kaja, men ögonskuggor, wow, det är inte deras grej. Det här är den enda stora paletten som jag har kvar, och det är Golden Bronze. Väldigt väldigt mjuk och fjantig palett, ärligt talat. Och utöver det så har jag alla Kaja såna här, eller jag tror att det är alla, jag kommer inte ihåg om det fanns en till från början, jag kanske har gett bort. Men det är såna här quads, tänkte säga, det är 6 stycken, vad man nu kallar det, sixlets, I don't know, små paletter i alla fall. Och de här är dåliga. De är faktiskt riktigt dåliga, lika dåliga som de stora paletterna. Och de här finns också i singelskuggor, och de är också, ja men alltså, de är dåliga. Alltså det är inte ens, det går inte att knussla det. Den här däremot är Kajas, nu ska vi se,
Kajas, de släppte typ en MTV-kollektion Kaja, väldigt också random, man bara, vad är ens MTV nu för tiden liksom. Men den här är så fin. Jag vet inte vad skillnaden är, du vet så här, du vet vad de är gjorda, du vet, det går inte att säga någonting, är det samma fabrik? I don't fucking know. Men oavsett så har de lagt något i den här som jag älskar, alltså skimrarna, helt otroliga. Så, vill man ha bra ögonskuggsparetter från Kaja kan jag rekommendera den här, men det är ju då bara 6 stycken skimmer. Och eftersom jag tycker ganska illa, ärligt talat, om bådas ögonskuggspaletter, så tänker jag att jag ska göra bara en liten sotad liner moment, så att ni kan liksom, ja, verkligen se så. De här är ju ganska lika, hicka på liksom juscha till det lite med någon lite såhär gråblåare och lite så, men i det stora hela så är det varma neutrala paletter liksom. Så vi slappar på det på ögonen tycker jag. Både Kaja och, vad ska jag använda då? Inside Out kanske på Hiccups sida. Både Kaja och Hiccup har penslar. Hiccup började med penslar. Det är ingenting nytt för Kaja, de har definitivt haft det ett tag liksom. Och jag älskar Hiccups penslar. Det är några av mina mest använda. Det här är bland annat en Hiccup. Det här är deras classic set, detailed crease. Och jag älskar Hiccups penslar. Alla penslar de har i alla sorter är såklart inte mina favoriter, men jag älskar kvaliteten, jag gillar prispointen, jag gillar helt enkelt allting som har med penslarna att göra. När det kommer till Kajas penslar, jag har alla som de någonsin har släppt, tror jag. Kanske att jag har struntat i någon, vad ska man säga, något vid något släpp numera, när jag vet hur de är. Jag ogillar liksom inte, ni ser de här är fan typ identiska. Det här är Cutie. Alltså jag hatar inte på något sätt Kajas penslar, men här blir det ju väldigt enkelt att säga att jag gillar Hiccups mera across the board, av den enkla anledningen att de är billigare, håller bättre. Jag har haft en del problem med Kajas penslar, att de har släppt här i limmet, inte där hårstråna sitter, utan här. Och det tycker jag är ett kvitto på att man har, vad heter det? Alltså man har inte prioriterat någon hög priskostnad direkt. Penslar är väldigt billigt att köpa in, oavsett om du gör någonting väldigt avancerat eller custom och så, så är penslar väldigt väldigt billigt. Och jag tycker att det är konstigt att Kaja, som har en så pass hög prisbump eller vad man ska säga, har så pass låg kvalitet. Jag har aldrig, tror jag, jag har haft Hiccup penslar i snart kanske, jag vet inte när jag släppte de dem, 10 år sedan, 7 år sedan, 8 år sedan, jag vet inte, så länge sedan, och jag har några kvar från det släppet liksom, och de håller fortfarande helt perfekt. Jag har inte tappat så mycket som ett hårstrå liksom. Men ögonskuggorna är ganska likvärdiga, det är liksom inga större skillnader på formulan egentligen. Jag tycker att skimrarna är finare på Hiccup, och jag tycker att de är lite mer enklare att jobba med. Men generellt ganska tråkigt, om jag ska vara ärlig. Men eftersom jag inte vill avsluta ögonen på, vad ska man säga, en så negativ ton, och I'm so sorry, då tänker jag faktiskt göra så här, att jag tänker ta den här Kaja och MTV kollektionen, och sen tänker jag ta då den här, alltså det finns 2 stycken typ lite mer lila, jag ska testa hur den här känns. Det här är, alltså de här är så fina, och bara lägga lite på hela locket. Ett, jag vill vara lite lila because I'm wearing purple, och den här snygga Aeroflaskan. Mot den här klänningen så ser den lite mer blå ut, bara för att, vad heter det, den här är en så varm lila, men det är alltså en lila, och jag vill bara ha lite skimmer, jag kan inte gå en dag utan lite skimmer. Så jag kör den, och jag kör den på båda ögonen. Jag förstår ju då att det här blir en Hiccup versus Kaja, men jag vill också vara fancy på ögonen, så jag bara klappar på. Ni ser ju hur fina de här är, alltså jag kan inte stress enough. Hiccups bästa pensel, bästa är den här. Det här är deras platta pensel, den heter Intense Shade. Den är också så fin att packa på såna här skuggor med, som är, ni vet, skimriga utan att vara helt fulltäckande. Och älskar den här penseln, jag använder den varje dag. Jag tror också att jag tar lite grann av den här mörkare lila, bara lite, jag kan inte låta bli. De här är i alla fall otroligt fina från Kaja, jag har använt dem
så himla mycket. Mascaror är ju en sån där grej som är verkligen en färskvara. Man ska byta ungefär var tredje månad. Så jag har ingen färsk, varken Hicka eller Kaja mascara hemma. Jag tycker att en del mascaror ifrån Kaja är bra. Senaste som jag gillat ganska mycket är Vava Voom. Och jag tycker att Hiccups mascara är bra. Det är ingenting speciellt. Båda de finns i andra videor här på min YouTube-kanal. Men jag vill inte köpa några två stycken mascaror bara för den här videon. Och som jag sen inte kommer använda. För att jag är ju en, ni vet, 38-gradig mascara lady, alltså Så jag poppar på ett par fransar och sen fortsätter vi med det som jag tror att vi alla väntat på, och det är basprodukterna. Jag tror inte att någon har missat att Hiccup har släppt en ny foundation stick. Det här är The Wonder Base. Och ingen har ju såklart missat Kajas BB stick sen tidigare. Och de här är ju otroligt lika. De är inte identiska, men de är otroligt otroligt lika. Och priset är ungefär densamma. Hiccup är lite billigare men också lite mindre. Hiccups, eller Kajas är lite dyrare men också lite större innehållsmässigt. Och jag har redan jämfört dem mot varandra på TikTok och på Instagram. Men jag tänkte också att vi skulle prata om det här på YouTube när vi gör den här Kaja vs Hiccup. Och nu ska vi se här, så jag hittar rätt färg. Nu ska vi se. På Kaja-sidan så kommer jag blanda 30V och 10V. Jag är ganska solbränd nu, men inte så mycket i ansiktet. Så jag kommer att blanda dem. Och nu har jag ju högt sån här polo-grej, så att egentligen spelar det inte så stor roll idag. Men jag blandar ändå 30V och 10V på Kaja-sidan. Den största skillnaden på de här två sticken då, för som sagt det är väldigt lite skillnad på typ finish. Kaja har lite mindre täckning än Hiccup. Det är det som jag kan liksom urskilja. På den här sidan så kommer jag blanda 3V som heter Buff. Och sen så kommer jag att blanda in lite utav 2C tror jag. Nu ska vi se. Ja, den heter Champagne. De här kommer jag blanda ihop. Och då tycker jag att färgmatchen blir, jag skulle kanske, ja, det blir nog bra. Det blir nog fint. Jag ska bara försöka dra ner den här lite grann så att jag inte får foundation på den. Den största skillnaden är att jag föredrar verkligen Hiccups förpackning. Varför? Jo, för att jag har alltid flera stycken produkter. Och de här har ju då ett klassiskt, ni vet, sånt här. Så, men Kaja då, man kan ju tycka, för det första så hatar jag det, jag har pratat om många gånger, Kajas sån här metallic förpackning, för att den är så jävla, den blir så skitig. Alltså det går inte att diskutera. Men Kaja har ju då den här, ni vet, metallisk, eller vad heter det, magnetiska. Men om man har två, eller här är kontorsticken också som vi sen, om man ska ställa den till exempel, då det går inte att visa i handen, men då flyger de liksom omkring. Så när jag har saker typ i lådan eller necessären eller du vet så här, då de fastnar och trycker ifrån varandra och sånt. Alltså de här kan jag liksom ställa bredvid varandra på bordet, men Kaja blir ett stick emellan om man säger storleken, för att magneterna helt enkelt slår bort och jag ballar ur på det. Jag vet inte varför det stör mig så mycket, men det stör mig så jädra mycket alltså. Nu ska vi blända ut det här. Jag börjar med att blända ut Hiccups sida, och jag ska säga det, jag har inte så många rena penslar och det skulle jag ha planerat lite bättre. Med det sagt så, jag använder inte mina Kaja penslar svin ofta. De ligger liksom, de blir liksom aldrig tvättade för att jag prioriterar inte dem, för att jag använder inte dem så himla mycket. Jag tycker helt enkelt att de inte är värd prislappen. Så därför skiter jag i vilket. Jag kommer också använda samma pensel här nu. Jag kommer bara torka av den på en liten handduk emellan. Men här ser ni då Hiccups. Den har ju då, ni kommer snart att se det, lite mer täckning. Eftersom Hiccup inte har någon concealer så tänker jag att vi inte jämför concealer idag. Eller jag tar liksom ingen concealer på Kaja-sidan heller. Tog jag rätt sida nu? Okej, jag la ju allt på fel sida nu då. Det här är ju Hiccup-sidan nu. Och det här är Kaja-sidan. Jag kommer fortsätta så. Ögonen spelar ju egentligen inte så stor roll, eftersom jag har förklarat vad jag tycker. Och jag har ju ändå fuskat och lagt Kaja på båda sidorna. Men nu, Margareta Gräs. Den här sidan är Kaja. Den här sidan är Hiccup. Herregud, vad man inte det ut saker ibland. Alltså, jag blev så förvirrad nu, jag blev så distraherad. Men Hiccup har i alla fall betydligt mer täckning än vad Kaja har. Eller inte betydligt mer, men den har mer täckning. Och ju mer jag använder dem, och nu har jag använt dem bredvid varandra 3 eller 4 gånger, så märker jag verkligen att Hiccup har mer täckning än Kaja. Det är ju inte nödvändigtvis något bra, vill jag säga, eller dåligt, utan det är bara ett faktum liksom. Vill du ha mer täckning så hade jag kört på Hiccups sida. Men hade du vill du ha mindre täckning och mer den här no make
makeup look, då ska du gå på Kaja. Jag ska bara torka av den här så ska vi göra den sidan. Och det här är för övrigt min nya favorit foundation borste. Den här är ifrån Huda Beauty. Den heter Face Base Brush. Och tyvärr, alltså det blir lite, på den här kanalen så blir det lite konstigt under kalendersäsongen. För att jag filmar lite för att jag inte vet när och hur kalendrarna kommer och så. Men jag vill ändå ha lite content redo ifall att det inte kommer några kalendrar, så att ni har vanlig content liksom, förstår ni? Och jag sminkar mig ju ändå när jag ska göra kalender och så. Så ni har nog inte sett videon när jag testar Huda Beautys nya foundation än, men jag spelade in den för typ dryg veckan när ni ser den här sen. Och jag har använt den här varje dag sedan dess. Och den här är så himla bra, den här face base brushen som de då släppte samtidigt med den. Så jag är helt besatt av den här formen och så. Okej, okay. Förhoppningsvis så ser ni, till exempel här kan man se lite grann att, där jag har lite rådnad liksom, att Kaja inte är riktigt lika täckande. Jag vill säga att man kan bygga upp Kaja lite till. Jag bara försöker visa er skillnaden på när man har ungefär lika mycket produkt på båda sidorna, ge och ta lite grann, så har Hiccup lite mer täckning än vad Kaja har. Återigen, det är ingenting negativt eller positivt, och jag kan varmt rekommendera båda sticken. Om ni är torra eller gillar en väldigt dewig grej, så alltså dewig bas, då kommer ni att älska båda sticken. Och ärligt talat så, det är så lite skillnad på dem att jag inte kan säga vilken jag gillar bäst. Jag gjorde ju då väldigt nyligen ett wear test, alltså när de här Wonder Basen släpptes på min YouTube-kanal. Och där fick ni se hur den såg ut efter 8 timmar, och den är, eller kanske ännu mer, jag kommer inte ihåg, men 8 timmar brukar vara min benchmark. Det är typ en arbetsdag liksom. Otroligt fin på huden. Och BB-sticken kom ju för ganska länge sedan, så det finns en sån video väldigt långt tillbaka på kanalen. Men jag har alltid upplevt att BB-sticket sitter jättefint på mig, för jag har gått igenom många BB-stick för det här laget. Så, jag tycker verkligen om båda baserna. Och i den här Hiccup vs Kaja, Kaja vs Hiccup, så måste jag säga att här är det verkligen en tie. De är verkligen båda så himla fina. I krämformat så släppte Kaja nyligen contour stick, och Hiccup har sedan tidigare ett bronzer stick. Och det är vad vi har att jobba med när vi ska jämföra. Det jag kan säga spontant är att här kommer ni få väldigt liknande liksom recensioner. De här contour sticken då som Kaja har släppt, jag har de tre ljusaste färgerna, det finns också en video på de här. De är samma formula som BB stick, så ni vet redan att jag tycker om dem. Jag älskar dock inte färgerna som contour. Det här blir en typ av bronzer för mig. Alltså den är inte varm nog för att vara en bronzer, men den är inte kall nog att vara en contour. Så hur man än jobbar så blir det liksom ett mellanting. Och det behöver inte vara någonting dåligt, det är bara det är vad det är. Och nu stängde jag BB stick så de flög åt fanders. Kaja har inga bronzerstick, men de rekommenderar ju BB sticken och jag har 50W som en bronzer, så jag kommer att kombinera det. På Hiccups sida kommer jag använda Golden Truffle som är min favorit. Alltså jag har använt den här, den var, såg very nasty ut, men jag älskar Golden Truffle. Jag tycker att den är helt fantastisk. Så jag tänker att vi kör. Jag börjar väl med Hiccup den här gången också då, så jag håller lite koll. Det här är en bronzer, inget liksom snack om saken. Och den här är otrolig. Jag vill också säga det att en mörkare färg i, alltså för mig då, är ju till exempel den här. Den här heter Golden 4V i foundation sticket. Skulle ju givetvis funka alldeles utmärkt som en bronzer. Men nu har ju Hiccup en helt fantastisk formula på krämbronsen sedan tidigare, så jag tänker att jag använder den. Jag vill dock säga det att det är väldigt lite skillnad i formulan när jag använder dem på det här sättet, även med en mörkare foundation stick. De är precis som Kaja otroligt lika i sitt, vad ska man säga, applicerande. Alltså lätta att använda, går bra med fingrarna, går bra med borste, går bra med svamp. Och ni såg ju bara hur otroligt lätt Golden Truffle bara tjup tjup. Det här är ingen nyhet att det här är en av mina favoritprodukter från Hiccup och har varit slutsåld i många månader emellanåt. Sen kommer jag då blanda lite här då. Det här är Hazelnut Contour Stick. Jag lägger den här lite under min näsa. Vanligtvis hade jag contourat kanske lite mer när jag har en contour, men jag kommer att mixa, eller vad man ska säga, med den varma. Jag kan till exempel inte ha contour i pannan, för där vill jag ha solpuder då. Alltså pannan ska ju inte vara kall, för att
solen slår ju där, det är ingen skugga. Här ska man ju ha kallt för att solen slår. Men för att det ska också vara lite jämnt idag så kommer jag blanda in bronsen liksom. Annars kommer jag se helt koko bäng bäng. Men alltså, truly, det här är, jag kommer använda samma pensel bara. Jag börjar här uppe så jag inte får kontorn upp hit. Som ni ser är den här ganska mycket mer lågpigmenterad än vad Hiccup är. Med det sagt så är ju, alltså, färgerna, appliceringen, alltså ja, ni kan inte se någon skillnad. Och om ni säger att ni ser någon skillnad, du vet, förlåt men jag tror det inte. De är så otroligt lika. Och det är ju inte något konstigt att de är lika. För att det här är ju det som är otroligt populärt. Det är ju inte bara dessa två märken som har släppt den här typen av produkt. Jag tycker att det är lite konstigt att Kaja har släppt contour sticks this time of age. Men jag gissar ju att de har varit i produktion eller i planerad produktion väldigt, väldigt, väldigt länge. Annars så tror inte jag att man släpper contour idag, för det är ingenting som en helt vanlig person, eller i alla fall inte så många, använder varje dag liksom. Utan jag använder det om jag ska till exempel kanske, jag vet inte, var med i tv eller någonstans där jag tappar mycket form liksom. Men annars inte. Men jag kan inte säga någonting annat än att de här är equally as good på ansiktet. Och jag har ingen preferens. Jag skulle ta vilken som. Hiccups är billigare. Inte med så mycket. Så so that's fine. De har ju också krämrås båda två. Och jag tog den som jag tyckte var likast. De är inte identiska, men på kinderna är de relativt lika. Det här är Hiccups nya färg som heter Cherry Cola. Och den andra från Hiccup heter, från Kaja heter Dusty Rose. Och Dusty Rose är betydligt, betydligt ljusare. Men om jag inte tar så mycket utav Cherry Cola så tror jag att jag kan få en ungefär lite lik effekt. Inte identisk såklart. Ingen utav färgerna var identiska. Jag har alla färger från båda märkena. Men ingen var så super, super nära. Lite, lite kallare på Cherry Cola som ni ser. Okej, nu ska vi se. Jag kör samma pensel en sväng till. Här har vi ju då skillnad i formula. Kaja ser mycket, mycket vaxigare. Det gör att den också sitter. Det är mycket, mycket bättre. Vax i produkter, läpppennor, ögonpennor och så, gör att de är liksom lite svårare att blända, men du får en längre hållbarhet. Så det är hela tiden en liksom skala från, vill du att det ska sitta länge, men då blir den svårare att jobba med. Eller vill du att den ska vara lätt att jobba med, men då sitter den inte lika länge. Och Kajas krämblush är en av mina favoritprodukter ifrån Kaja. Jag tycker att de är jättetrevliga. Men Hiccups vinner i formulamässigt. För att jag är torr och har ingen problem med att så smink försvinner under dagen. Jag har också ett ganska ganska stilla liv. Jag har inga barn, du vet, som rör en i ansiktet, och jag pendlar inte till skolan eller jobbet eller så. Hade jag gjort de sakerna, då tror jag att jag hade föredrat Kajas, för att hållbarheten på, det här är väldigt fel, och hållbarheten på Kajas är längre. Men jag föredrar att använda Hiccup som är krämigare. Titt som tätt, de får samma betyg från mig. Det är liksom mer konstigheter. Så ni var lika, de här var på mina kinder ändå. Hade jag tagit mer av någon av dem så hade de gjort lite mer skillnad, så att säga. Okej, vi fortsätter med highlighter. Här har vi det första steget liksom, som jag tycker är viktigt att komma ihåg. Att Hiccup har bara krämprodukter, inga puderprodukter till ansiktet at this point. Så på Hiccups sida så har vi Sandy Glow Highlighter. Och jag har liksom, nej, är på rätt sida nu, herregud, vad förvirrad jag är av de här sidorna, hörni. Det här är ett krämstick. Och av krämprodukterna från Hiccup så tycker jag att de har gjort överdrivet sämst jobb med highlighten. Det är inte för det första speciellt highlightigt. Alltså ni ser att jag hade typ samma glow innan, bara av basprodukterna. Man får ingen direkt highlighter effekt, i alla fall ingen stor sådan. På bar hud, med inget annat smink, jättefin. Det är enda gången som jag använder den här. Jag har den i Sandy Glow, de har två stycken färger. Och jag gillar inte den här, den lyfter också en hel del baser. Om jag har en bas som inte är en krämformula, som de här sticken, då lyfter den här basen. Så här är första gången där Hiccup får, förutom ögonskuggorna då, ett riktigt dåligt betyg ska jag säga. När jag testade det först så tyckte jag att det var okej, men det har liksom blivit så här, shit, vad är det här? Och Kaja har ju då lite olika, de har också
highlighter stick i stickformat. Det har jag inte kvar. Jag gillar det inte. Jag tycker inte att det är så nice. Jag tycker allmänt att det här är, jag tycker att det är spännande att det är, de är lika dåliga, tycker jag, på samma ställen, alltså på samma del utav sina så här sminkgrejer. Alltså samma steg i rutinen, så i regel så är Kaja och Hiccup lika dåliga. Och jag undrar om det har att göra med mina preferenser också. Det finns kanske människor som älskar det här. Däremot så har Kaja två stycken highlightande produkter som jag älskar. Sydney, som är deras första highlighter, är en av marknadens finaste highlighter. Jag ska använda den här idag. Men de har också den här, och jag tänkte faktiskt att jag skulle stick it on. Det här är Dewy Stick, och för er som inte har använt det här någon gång eller undrat, så är det här liksom ett stick som är, jag ska visa, det är liksom glansigt, det är som ett läppglans som inte är lika kladdigt som ett läppglans. Och jag ville bara visa, för man kan lägga highlighter över den här, så har man liksom gjort sin egen krämhighlighter. Jag vill bara visa att jag typ får, eller jag, inte typ för övrigt, jag får ett finare lyster i huden, ser ni? Jag har inte ens blandat ut den än, än highlighten på Hiccups sida. Det som jag dock vill säga med den här är att den här är kladdig hela dagen. Så om du är en person som rör ansiktet hade jag inte använt Dewy Sticket. Men den här älskade jag att använda i somras. Jag tycker bara att den här är så himla trevlig. Och det är en så himla konstig produkt som jag typ inte ser mig själv använda, men som jag inte typ har slutat kunna använda. Jag kommer ta en stor pensel från Kaja. Jag tror att den här egentligen är F02, egentligen är tänkt för typ bronzer, men jag har gillat den här ganska mycket för att man kan liksom dutta hela highlighter stråket i ett utan att det blir för intensivt, ser ni? Ja, alltså Sydney är otrolig. Det är fortfarande after all this time, alltså Kaja har ju släppt typ så 150 miljoner produkter sedan dess, och ändå så älskar jag den här så himla mycket. Det är verkligen en topp favoritprodukt ifrån Kaja och Hiccup, nej inte från Hiccup, från Kaja. Det går bra nu. Förstår ni hur mycket vattenpaus man behöver när man pratar oavbrutet? Jag redigerar ju också bort väldigt mycket, så det är ju liksom prat, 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 prat. Okej. Jag tänkte bara köra en snabb instickare om Kaja versus Hiccups parfymer. Jag tog bara en random från Kaja. Hiccup har en parfym, Kaja har en hel hög. Och Hiccups parfym heter Vive eller Liberté. Man säger ju absolut inte så. Det här är en supertrevlig parfym. Jag kan klippa in doftnoterna här nu. Det är en jättetrevlig, väldigt fräsch parfym som ändå har lite sötma i sig. Och den stora skillnaden som jag vill prata om när jag pratar, vad ska man säga, parfymerna. Jag valde bara en annan favorit som jag vet kommer bli ny favorit nu i höst liksom. Det här är Biso, som släpptes förra hösten om jag inte missminner mig. Och det här är liksom lite, den är så, ja, jag trycker in doftnoterna här som jag inte kan alla i huvudet såklart. Det jag ville prata om, även om de här parfymerna i sig är väldigt olika i nötterna liksom, så vill jag bara säga att hållbarheten är ungefär densamma. Jag har ju upplevt att Kajas hållbarhet är väldigt bra. Det är lite varierande på de olika dofterna, men generellt en arbetsdag inga problem, en kväll ute inga problem liksom så. Och så upplever jag med Hiccups också. Det som jag dock har märkt väldigt mycket med Hiccup är att den lägger sig väldigt sött i början, och toppnoterna som vanligtvis inte håller så länge lägger sig väldigt väldigt fort, så den här blir en sån här, ni vet, nytvättad typ av doft. Och den skalar liksom av väldigt fort, och det är väldigt annorlunda mot hur Kajas är uppbyggda. Men jag ville bara slänga in dem lite snabbt att det är ungefär lika bra hållbarhet på båda, har jag upplevt. Och det finns en del parfymer som kommer på riktigt att hålla där det liksom bottennötterna, liksom basnoterna håller i veckor på, du vet, så döda ting, du vet, typ morgonrocken, kläderna och så. Och det, så tycker inte jag att det är med Kaja eller Hiccup. Men de har en bra hållbarhet, och det är inga svindyra parfymer. Det är vuxenpengar parfymer, absolut, men det är inga vansinniga pengar. Båda märkena har ju såklart en setting spray. Hiccup är betydligt billigare än Kajas, och om jag ska vara helt ärlig så föredrar jag Hiccups setting spray. Jag har köpt en ny ganska nyligen, och jag tänker att jag gör det inte så djupt idag eftersom vi inte ska göra något wear test, men jag sprayar den här sidan. Den här är inte supermatt, men inte heller, för de har en ultramatt variation, men inte heller lystergivande, och på grund av att den inte är lystergivande så jobbar jag den emot That Extra Hydration ifrån Kaja. De har ju också till exempel, jag måste hålla något annat, jag kan ju inte spraya annars. Vänta. Gud vad lätt det här var, hörni.
De har ju också That Dewy Glow hos Kaja, och den lämnar ju ett betydligt mer lystrigt resultat. Jag tycker att de här är väldigt likvärdiga, men, och jag tycker väldigt mycket om mistarna från Kaja, men en mist är också ganska enkelt att göra, och jag tycker att Hiccup har gjort ett bättre jobb. Alltså den är otrolig. Jag föredrar förpackningarna på Kajas, men settingspraymässigt och att faktiskt få sminket att hålla, om det är det, den egenskapen vi tittar på, då är Hiccups bäst. Det är ingen snack om saken. Nu ska vi torka, zing, och sen så ska vi göra läpparna. Vi börjar med läpppennorna. Båda märkena har läpppennor. Kaja har lite fler färger, men Hiccup har jätteväl komponerade fina färger. Jag tog några som jag tror är relativt lika, men jag vet inte exakt. Jag tror att jag vill använda Toasted Apricot ifrån Hiccup, för det är min favorit ifrån Hiccup. Det finns då två stycken saker som jag verkligen vill ha i läpppennor. Jag pratar om det här ofta, och det betyder inte att bara för att de inte har de här egenskaperna att jag inte gillar dem. Men jag gillar en träpenna. Båda företagen har en träpenna. Och varför gillar jag då träpennor? Jo, för att de är i regel lite vaxigare. Och där har vi den här grejen som jag pratade om på basen. Mer vax betyder bättre hållbarhet. Det finns såklart andra variabler när vi pratar formuleringar, men för att ni ska förstå vad jag menar. Mer vax betyder längre hållbarhet, men ibland kan det ta lite från hur krämiga och lättjobbade de är. Och båda formulerna, både på Hiccups och på Kaja, så har de en träpenna med relativt mycket vax. Jag tror att jag börjar med Toasted Apricot, så ska vi se om vi kan hitta en av färgerna som jag drog fram. Och Toasted Apricot är en väldigt varm. Ah fuck, jag kanske inte ska ha Toasted Apricot för att jag har lila på mig. Jag har ångrat mig. Jag tar den andra som jag hade plockat fram. Det här är deras senaste, som heter Burnt Sugar. Det är en kall brun. Eller den är inte superkall, men den är kall. Den är kallare. Och som sagt, den stora fördelen är ju med en vaxig penna att de är mycket lättare också att få väldigt skarpa linjer med. Där har ni en liten Burnt Sugar moment. Otroligt fin, jag vet att många tycker om. Men jag måste ändå säga, det är någonting med formulan på Kajas pennor som jag liksom, jag vet inte, tycker lite mer om. Jag tror att Caramel Cutie kan vara ganska lik. Åh, vad bra. Ganska lik, vi ska se. Ja, lite ljusare bara. Men jag undrar om jag ska ta Bianca istället. Okej, jag tar Bianca. Den är ganska ny för mig. Jag har inte haft den här så jättelänge. Jag skulle behöva en liten puff nu för att jag kommer ta mig själv i ansiktet och förstöra sminket annars. De här färgerna är som sagt absolut inte identiska, men de är ganska lika. Bra gissat tycker jag. Jag vet inte om det är en vanlig grej att jag inte gillar att de är fyrkantiga eller inte, men formulamässigt, gud, den här färgerna var väldigt lika. Vi har en, om ni gillar Bianca så kan jag säga att Burnt Sugar är betydligt billigare. Jag ska bara kolla, du vet att man får inte bli för lurad av att saker är billigare. För att om en produkt har mycket mindre, speciellt en sån här produkt som man verkligen tar slut på, som läpppennor och mascara och så. Det står inte här exakt hur stort det är, men prispointen är olika, men jag kan inte säga hur mycket produkt det är i de här. Kaja ser ju längre, men det är också svårt att avgöra hur mycket produkt det är i. Så det borde jag kika in på, men formulamässigt så är de väldigt lika. Kaja ser lite vaxigare och den har hållit lite bättre på mig. Så min spontana tanke är att jag gillar Kajas ändå lite bättre, men jag gillar verkligen Hiccups. Nu när det ligger på, egentligen har det redan torkat lite för mycket, men jag bländar kanten lite grann, eftersom jag bara ska ha ett läppglans över det här. Och där kan ni ju se då att de är otroligt lika. Båda är riktiga fullpoängar, ni kan liksom inte göra fel på de här läpphänderna. Det är väldigt vanligt att företag släpper, ni vet de här som typ Fenty Beauty har släppt, krämiga gelpennor, de är jättefina, men det är en helt annan hållbarhet och en helt annan applikation, och jag föredrar en vaxig traditionell läpppenna. Gloss då, nu tog jag fram då nummer 6, jag tror att den här heter Toasted Apricot också. På Hiccup-sidan. Läppglansen har jag åsikter om, ska jag säga. Jag ska bara applicera dem först. Och här har jag mycket åsikter, alltså så. Och på Kaja-sidan kommer jag använda deras beige gloss. Så jävla tråkigt namn. Det här har börjat separera lite, så den här borde jag egentligen slänga. För att den här börjar nog bli lite gammal.
De här är då inte identiska. Men det var det närmaste i läppväg eftersom inte Hiccup har några vanliga läppstift som Kaja har. Okej, okay. För det första, det finns saker jag älskar och hatar med båda. Okej, okay. För det första vill jag säga, jag hatar Kajas förpackning, vi har pratat om det här innan. Det här är inte bara Kaja, det här är ganska vanligt nu för tiden. Applikatorn är så fucking stor, så om man inte öppnar den här så här försiktigt, och jag är inte en försiktig person, då får man läppglans över hela fucking kroppen. Jag har förstört minst 4 tröjor, minst, av bara Kajas produkter. Och det är många som har den här typen av applikator nu. Jag gillar inte heller applikatorn så. Hiccups förpackning är fantastisk, och den här lilla applikatorn har mycket produkt fast den är så liten, och den har en så skön applikationsteknik. Så förpackningsmässigt så vinner Hiccup by far, alltså mycket. Sen kan jag tycka att den lilla, att den, det hade varit nice om den var lite mer chubby kanske. Förstår du, skärt av lite på locket så, bara för att den ska bli lite mindre typ i handväskan och sånt. Men det är för mig petitesser. Och ni ser ju då i alla fall att läppen är otroligt lik. Kaja har lite mer glans, men Hiccups håller lite bättre. Som sagt, läpphänderna nu när läppglansen är på, du kan inte se någon skillnad alltså. Du kan inte känna någon skillnad heller. Båda de här är bra. Hiccup vinner. Jag kan inte riktigt. En del recensioner eller jämförelser går man på pure vibes. Och mina pure vibes är att jag gillar läppglansen mer ifrån Hiccup. Dock vill jag säga att jag gillar Kajas läppolja mer än Hiccups läppolja. Så it's a give and take for sure. Och jag vill bara säga det, att det är ju ingenting i de här videorna hittills som jag tycker illa om, förutom ögonskuggorna. Jag gillar båda sidorna jättemycket och så. Jag har ju liksom också valt produkter som jag verkligen, ja men jag vill visa skillnaden på dem, och det är så lite skillnad, och det tycker jag är väldigt väldigt spännande. Men här är looken. Låt mig bara släppa ner håret och lite, och sen så ska vi prata. Och här har ni alltså den färdiga looken. Och förutom att jag då råkade byta sida, det var ju tur att jag bytte sida när vi fortfarande hade saker under kontroll. Men det här är alltså Kaja-sidan, det här är Hiccup-sidan. Och jag har ju som sagt Kaja på båda ögonen och så, annars swappat. Men det är vad det är, bli inte för arga på mig. Jag vill säga det, att den här hela jag, alltså jag tror inte att man kan se att jag har två olika sidor på sig. Jag har lite mer highlighter på den här sidan. Den här är lite mesig, men jag har alltså ganska mycket lyster annars. Och det är inga större skillnader på den här grejen. Jag vill så gärna höra era tankar. Vad gillar ni mest? Gillar ni Kaja mest? Gillar ni Hiccup mest? Och skriv gärna varför och hur och vad ni tänker, och om ni har provat båda eller bara provat det ena. Jag vill också säga att det är helt okej att gilla ett företag, du vet, så här, baserat på att ni gillar Vilma mest eller Bianca mest, eller att ni gillar att Kaja har rosa produkter, eller förstår ni vad jag menar, typ så här. Det är okej, så länge man inte går till person på hopp eller typ såhär bara, jag skulle aldrig handla Kaja för att, för det vill vi inte hålla på med här, det är inte meningen med videon. Det är en rolig jämförelsevideo med två märken som jag genuint tycker väldigt mycket om. Båda märkena har saker att jobba på, och det som jag är mest typ så här för personlig grej upprörd över är ju ögonskuggorna. Snälla, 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 kan ni snälla släppa riktigt, riktigt bra ögonskugga till 2025. Det är vad Maggisen vill ha. Det är vad jag vill ha, hörni. Och jag måste säga tack igen till Airup som vill sponsra den här videon. Jag matchar inte lika väl som jag ville att jag skulle matcha, men ni vet att jag älskar Airup. Missa inte min rabattkod. Det ger er rabatt på allting från Airup. Den är Margareta och ger er 10%. Och som sagt, jag kan inte säga det nog hur mycket jag tycker om Airup. Så glöm inte tusan inte bort att kika in det. Men nu hörni, så tackar jag för idag. Glöm inte bort att prenumerera. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!